Hur går egentligen uppkörningen till och hur bedöms den för godkänt? Följ med på en uppkörning tillsammans med en elev och kontrollanten Rune. Jag har tidigare arbetat som trafikinspektör. Jag har alltså suttit med på 5 till 6 000 körprov. För att du ska förstå vad kontrollanten kollar efter så kommer du få höra hur Rune bedömer olika situationer. Ja, så där, då närmar vi oss en cirkulationsplats vidare och jag har gett honom uppgift att ta. Du kommer få se vilka misstag eleven gör. Råkar han nog ta en del av den heldragna linjen. Du kommer få se vad eleven gör rätt. Och vidare jobbar bra, han jobbar bra med hastighetsanpassning. Och till slut kommer du få se ifall eleven blir godkänd eller underkänd. Häng med! Ja, hej Vida. Hej. Hejsan, Rune heter jag och det är jag som ska ut och åka med dig idag på ditt körprov. Så jag tänkte bara se om jag skulle kunna börja med att få låna din legitimation. Ja, självklart. Jag har den. Så att du har den med dig. Här. Och att det är giltigt också då, liknande. Annars så kan det bli tyvärr då ett hinder för att du ska få köra. Yes, tack så mycket för det. Då tänkte jag ta och berätta lite grann om körprovet. Hur jag dirigerar dig i trafiken, alltså hur jag kommer tala om var du ska köra. Jag kommer titta på din körning och några saker som jag specifikt kommer att kolla på. Innan du kör iväg så kommer du få göra en del av en säkerhetskontroll också, eller 2 delar av säkerhetskontrollen kommer du få göra. Sen är det så att du har några frågor till mig under körningen. Du kan klart inte fråga vilken trafikregel gäller här eller vilken hastighet. Ja, skulle du för sig glömma bort hastigheten någon gång, då kan du säkert kolla med mig. Men den typen av frågor svarar jag inte på annars. Men om du till exempel har glömt bort vart vi skulle köra, liksom, vad sa han? Sa han E4 eller sa han sjukhuset eller vad sa han för någonting? Ja, då kan du fråga. Det går bra. Till exempel då, om vi kommer fram till en korsning så kommer jag säga att du ska svänga vänster. Jag kanske säger att du ska svänga höger. Ofta så visar jag med händerna också. Och det gör jag varna, men också då för att den som kör inte alltid kan hålla koll på vänster och höger. Man kan vara nervös och glömma bort vad som är vänster och höger. Jag kommer be dig följa olika skyltar. Det kan vara så att jag ber dig köra mot E4, centrum eller sjukhus eller liknande. Och då följer du de skyltarna tills du får någon annan information av mig. Jag vet inte, skulle du kunna öppna din dörr lite grann bara så att du får in, för det immar igen här, vi sitter och pratar. Tack. Om jag inte säger något särskilt alls vart du ska köra, då fortsätter du bara planera för att följa gatan eller vägen framåt. Tills du får någon ny information. Och medan du kör då kommer jag titta lite grann på hur du beter dig i trafiken. Det finns några olika kompetensområden som vi tittar på. Fordonskännedom och manövrering, det är säkerhetskontroll och sen då hur du hanterar bilen ute i trafiken. Och tittar en del på hur du tänker på miljökörningen. Trafikregler förstås, att du visar att du kan trafikreglerna och att du kan tillämpa dem rent praktiskt då. Och sen tittar jag på ditt beteende i trafiken och då handlar det bland annat om avsökning, hur du ser det för. Att du kan förutse och bedöma, står det här, det har att göra med din planering och förstå konsekvenser av ditt sätt att köra. Och att du kan anpassa ditt sätt att köra utifrån trafikförhållanden. Det är speciellt idag. Det har regnat och töat väldigt mycket. Det är en massa vatten. Ja, vilka konsekvenser kan det få? Exempelvis för dig och för andra trafikanter. Du kommer få köra ungefär mellan 25 och 35 minuter. Och sen när vi kommer tillbaka här till den här platsen, då kommer du få veta resultatet av mig på en gång. Jo, jag kan säga en sak också och det är viktigt. Jag kommer inte under tiden du kör, jag kommer inte tala om för dig att sväng vänster här, exempelvis om du inte får köra. Är det så att jag ber dig svänga någonstans, då får du köra. Så du behöver inte fundera på om jag kommer lura dig eller inte. För det kommer jag inte göra. Ja, det är lite kort sådär. Några frågor och funderingar kring körprovet annars? Eller hur känns det tydligt och klart? Det känns tydligt, jag har inga frågor. Nej, okej, bra. En sak jag kan säga också, att för att jag ska komma ihåg så kommer jag sitta och markera. Om du har backat eller parkerat eller vänt eller vad gjort, så sitter jag och gör lite markeringar här. Och det har inte någonting att göra med om det är godkänt eller inte. Utan det är för att jag själv ska komma ihåg vad vi har gjort. Bra, så 2 delar av säkerhetskontrollen. Och
De 2 sakerna jag vill att du gör är att du kontrollerar så att bromsarna fungerar på bilen. Och att vindrutetorkare och spolarvätska fungerar som det ska. När du är klar med det sen, du får ju klart sätta dig till rätta och ställa in om du behöver göra någonting också förstås. Men sen när du är klar så kan du starta bilen och så åker vi iväg. Ja, men det. Varsågod. Lite information här innan vi kör upp. Är du själv osäker inför uppkörningen? Riskera då inte bli underkänd utan boka in en körlektion med Trafiko i Trafiko-appen för att testa dina kunskaper och hur du ligger till. I Trafiko-appen, om du bokar en körlektion där, så kommer även våra körlärare att hämta upp dig från den plats du har valt. Och där finns även all teori du behöver för teoriprovet. Så ladda ner appen, kom igång direkt och öka din sannolikhet för att klara uppkörningen. Nu kör vi vidare. Ja, vid det här körprovet så har jag gett vid en uppgift att göra en del av den inre säkerhetskontrollen. Det vill säga kontrollera bilens säkerhet och bromsar och vindrutetorkare inifrån bilen. Det finns ju olika andra alternativ också där man behöver gå ut ur bilen för att göra en säkerhetskontroll. Okej. Ja, nyckeln ligger där. Förlåt. Ja. Jag har gömt den lite grann. Okej, då börjar jag med vindrutetorkaren. Jag tycker den känns bra. Ja. Sen testar jag bromsen lite. Jag tycker den funkar bra. Det känns okej? Det känns okej. Ja, bra. Sen om du är redo för att köra så kan du ta oss ut och vi kör ut där borta. Lite till vänster om dig kommer vi köra ut där borta då. Yes, perfekt. Ja, då har vi gjort 2 delar av säkerhetskontrollen. Det ena är då kontroll av vindrutetorkare och spolarvätska och det andra är kontroll av fotbromsen eller färdbromsen som man säger. Och han kontrollerar bromsarnas funktion när han backar ut och så bromsar lite grann. Men en komplett kontroll av säkerhetskontrollen innebär också att man kontrollerar bromsservon. Och det gör man genom att pumpa ner, ha bilen avstängd, pumpa med bromsen tills den blir så att säga hård, det tar emot. Och sen startar man motorn och är det så att bromsen då sjunker ner, så att säga långsamt sjunker ner mot golvet i bilen, ja då har man kontrollerat att bromsservon fungerar som den ska. Hur gillar du annars ha det när du kör bil? Vill du ha det tyst och lugnt eller tycker du om att sitta och småprata lite? Jag tycker om att småprata. Ja. För vissa känns det bra att man sitter och pratar. En del vill ha det tyst och lugnt. Ja, det är lite blandat skulle jag säga. När jag koncentrerar blir jag ganska tyst. Ja, men det är okej för att det är du som kör upp så att säga, som bestämmer om det ska pratas eller inte. Du får ha radion på så där om du vill också. Så det är helt okej. Ja, på väg ut från parkeringsplatsen här där körprovet startar så då kikar jag på hur vi hanterar de här skymda situationer som kan uppkomma. Och även att det är människor som rör sig mellan parkerade fordon eller på väg från fordonen in till den här närliggande butiken som ligger in till. Samma sak när det gäller in- och utfarten från parkeringen. Tittar förstås på hur placeringen och uppmärksamheten på andra trafikanter i närheten. Men det är du som kör som bestämmer det här. Det är inte inspektören som gör det. Det var otroligt mycket vatten ute idag. Ja, verkligen. Jättestora pölar. Då ska du ta tredje utfarten, alltså vänster i cirkulationen. Ja, så där, då närmar vi oss en cirkulationsplats vidare och jag har gett honom uppgift att ta tredje utfarten ut, det vill säga vänster.
Och när vi närmar oss cirkulationen så tittar jag på hur han anpassar sin hastighet in i cirkulationen och hur han då förhåller sig till andra trafikanter som är på väg mot eller in i cirkulationen. Jag tittar också på placering, uppsikt och teckengivning. Ja, för att Vide ska få en liten mjuk start, en lugn start på sitt körprov så tänker jag att jag ska ta oss ut på lite lugnare, mjuka upp honom, få honom att släppa den värsta nervositeten här som sitter i mest i början av körprovet och de sista meterna av körprovet också förstås. Nu kör du fram till nästa cirkulationsplats och där tar du också tredje och vänster. Tredje utfarten vänster. Ska vi börja med att köra lite utanför stan tänkte jag. Okej, perfekt. Så då har vi kommit ut på en så kallad smal och krokig väg enligt körprovsprotokoll svenska. Jag som inspektör tittar här på hur Vide placerar sitt fordon. Att han inte ligger längst ut mot kanten, det kan vara väldigt förrädiskt, särskilt så här års. Eller att han inte ligger för mycket till vänster. Att han har en placering som kan vara ganska mitt i. I den här typen av vägar så kan det vara lämpligt att lägga sig ganska mitt i egentligen. Tills man då har skäl att gå åt sidan för att släppa förbi eller passera ett annat fordon. Jag tittar också på hastighetsanpassningen. Är det så att väglaget är fint, ja då vill man ju se att han håller den hastigheten, ungefär den hastighet som är lagstadgad. Här är det 70 på den här sträckan och idag så passar det inte alls med 70. Så då vill man ju se att han då anpassar sin hastighet efter det här väglaget. Ja, frånsett hastighetsanpassning och placering som jag pratade om nyss så har jag också en annan tanke med att vi åker den här vägen. Och det är att jag om en liten stund kommer att ge Vide en uppgift att backa. Han ska köra in till kanten här vid en busshållplats och så ska han få backa in på en väg till höger. Du ser den här busshållplatsen här framme? Ja. Du kan ta och stanna till där vid hållplatsen. Du ska se hur det ser ut så att det inte är massa snö. Men jag tror att det ska gå bra om du kör in vid hållplatsen och stannar till där. Så jag stannar som en buss? Ja, typ. Du kör fram lite grann där. Du ska nämligen få backa in på vägen till höger här. Okej. Så. Okej. Ska jag backa in nu? Ja, ett ögonblick bara. Ja. Precis. Jag vill att du backar in bilen på vägen till höger. Och när du har backat in, det låter väldigt mycket. Så kan du bara backa lite grann rakt bakåt sen. Så säger jag till sen när det räcker. Okej, varsågod. Jag ger instruktionerna till honom medan vi står stilla för att det ska vara lättare för honom att lyssna och tillgodogöra sig informationen. När han backar då tittar jag förstås inte bara på att han rent tekniskt kan backa bilen runt hörnet och från punkt A till punkt B, utan jag vill också se hur han
hur han ser sig för, att han är medveten om att han måste titta bakom bilen på den väg vi ska in på, att han tittar till vänster så att säga från det håll vi kom så att det inte kommer andra trafikanter där. Jag vill se att han backar med kontroll och inte gasen i botten eller råkar köra ner mot dikeskanten eller sådana här saker. Så det är det här jag tittar på medan Vide backar, och jag tycker han gjorde en bra backning här. Det räcker bra sådär. Så, tack så mycket Vide. Då fortsätter vi att köra och sen tar du tillbaka vänster samma väg som du kom. Det var ju tur att vi inte skulle köra på den där vägen, för det var rena isgatan. Ja, verkligen. Jag kände det när jag åkte ut där. Ja, att jag såg det. Okej. Är du uppvuxen här i Uppsala? Är du inflyttad eller? Inflyttad och uppvuxen. Halva ungefär. Föddes i Både Lund. och. I Lund? Ja, så mellan studentstäder. Ja, verkligen. Okej. Har flyttat. Ja, jag är också inflyttad här. Från Norrköping. För snart 24 år sedan. Jag passar på att ställa lite små frågor till Vide om lite allmänna saker, inte sånt som egentligen har med körningen att göra, för att se hur han vill ha det när han kör. Det är viktigt att veta att den som gör körprovet, inte inspektören, är den som bestämmer hur det ska fungera på körningen. Vill du som kör upp att det ska vara tyst i bilen, ja, då har du rätt att säga det. Att jag vill inte prata, jag vill vara tyst och koncentrera mig. Och vill du gärna att man sitter och småpratar, så var frimodig och säg det också. Kom ihåg att det är du som kör som fattar de här besluten. Det är inte inspektören. Snart så kommer det skyltar som visar mot Strängnäs och mot Sala. Okay. Ska du köra däråt? Mot Strängnäs och Sala. Nu har jag gett Vide uppgift att köra mot Strängnäs och Sala. Jag vill vara tidig, men inte för tidig, med att ge den här informationen så att Vide hinner förbereda sig och planera och hålla uppsikt efter de vägmärken som visar vilken väg han ska välja mot Strängnäs och Sala. Skälet till att jag gör det här, det är för att se att han kan göra lite av både och. Han kan hålla koll på trafiken, han kan hålla koll på placeringen, på hastigheten, men han ska också kunna titta på de skyltar som finns längs vägen och som talar om hur man ska ta sig från en punkt till en annan och hur man ska placera sig också för den delen, om det är så att det finns flera körfält. Nu kommer vi fram till en cirkulation som så här dags på dagen kan vara lite utmanande, för att det är rätt så mycket trafik. Och jag vill se här nu då förstås, det är att Vide inte blir allt för avvaktande, att han liksom aldrig tar mod till sig att köra in i cirkulationen. Men jag vill förstås heller inte se att han blir stressad och pressar sig in framför de andra. Det fanns ett ögonblick i den här situationen där jag trodde att han skulle köra iväg lite för tidigt, som jag var lite på spänn. Men Vide gjorde det bra. Han väntade tålmodigt och tog den lucka som var passande för att vi skulle komma igenom det här på ett bra sätt.
plötsligt så får Vide och jag se att det här med kontrollera att vindrutetorkarna fungerar är väldigt viktigt. Hade de inte fungerat här idag, hade vi inte gjort den här kollen, så hade vi råkat hamna i stora problem. Sikten var i princip 0 där ett tag, och hade inte Vide satt på vindrutetorkarna här nu så hade vi ju inte sett någonting alls, och det skulle vara rent av trafikfarligt. Vi kommer till en påfartssituation på någonting som liknar en motorväg eller motortrafikled. Och jag som inspektör tittar förstås på hur Vide hanterar den här situationen. Att han har bra uppsikt, att han fortsätter att ha en bra hastighetsanpassning. Det vill säga att han inte gasar på allt för mycket, och inte heller att han ligger och bromsar och inte vågar riktigt, utan att han tar för sig på ett sätt som då är inom hastighetsgränsen förstås. Och Vide jobbar bra, han jobbar bra med hastighetsanpassning och han jobbar bra med uppsikt, och han kommer ut på ett tryggt och säkert sätt på den här vägen. Det var ju bra att du kollade att torkarna fungerar. Ja, tur. Annars hade jag inte sett något. Nu är vi ute på den här större vägen, och här vill jag som inspektör se att Vide har ett bra avstånd till framförvarande fordon. Att han inte har överdrivet långt avstånd, och inte heller att han ligger allt för nära. Det svenska ordet lagom är ju väldigt viktigt tycker jag i de här situationerna. En grundregel för att hålla ett bra avstånd till framförvarande trafik är det som kallas för 3-sekundersregeln. Och den gäller ju det att om man räknar från ett riktmärke, det kan vara en lyktstolpe till en annan lyktstolpe, så ska det ta cirka 3 sekunder. Och man räknar ju då 1001, 1002, 1003. Och där har du så att säga riktmärket för hur pass nära du ska ligga ett annat fordon. Nu ska du köra mot Berthåga. Berthåga? Berthåga, ja. Du ska fortsätta mot Berthåga tills jag säger någonting annat. Mm. Då har Vide fått information om att han ska köra mot Berthåga. Jag har varit noga med att betona att han ska fortsätta att köra mot Berthåga ända tills jag säger någonting annat. Och Vide kommer rätt till att börja med. Han korsar den här större vägen in på en mindre väg in mot Uppsala. Sen så väljer han att gå över i det högra körfältet. Och när han väl har hamnat i det högra körfältet, ja då ser han att han faktiskt ska tillbaka till det vänstra. Och
Jag ska ge honom att den här vägvisaren inte är så där superenkel att observera. Särskilt kanske i det här vädret också. Det är lite mörkare, lite regnigt, lite blött och sådär. Så vad jag vill titta på när han kommer så här lite sent, det är hur löser vi den situationen. För mig som inspektör så är det viktigast att han inte får panik på varken det ena eller andra sättet. Att han obetänksamt kastar sig över 2 körfält och svänger vänster. Eller att han liksom lägger ner alltihopa bara och fortsätter rakt fram. Och hade han valt att fortsätta rakt fram, ja då hade jag köpt det så att säga. Då hade vi tagit en plan B och en annan väg. Men nu gör han ett körfältsbyte något sent, det medges, men han gör det med uppsikt, han gör det kontrollerat, han ser sig för ordentligt, han tar inga onödiga risker och så här. Så att utifrån min bedömning som inspektör i just den här situationen så hanterar och löser vi det här på ett bra sätt utifrån förutsättningarna. Vänster här va? När Vide sen tar oss in i det här svängfältet till vänster in mot Berthåga så råkar han nog ta en del av den heldragna linjen. Det är lite svårt att se idag därför att det ligger snö, det ligger is och grus på körbanan. Så där skulle jag vilja säga att han i den här situationen är något ursäktad. Det är ju så här att det är förbjudet att med något djur korsa en heldragen linje. Men man måste också utifrån en given situation göra en bedömning här och nu. Är det här godkänt eller inte? Är det här någonting som leder till underkänt eller inte? Jag väljer förstås i den här situationen att släppa det här därför att Vide i överlag annars gör det så bra. Oj, vilken sjö. Och då tar du svängen höger istället för fram. Behöver inte tänka på Berthåga längre. Nej. Glömde Berthåga där i sista. Ja, vi kommer åt rätt håll i alla fall. Då kommer vi in i ett lite mer tätbebyggt område som också har sina utmaningar. Vi har en snöig, isig, våt körbana. Det är ganska smalt. Det är skymt på sina ställen. Vi kommer till skymda korsningar där det är viktigt att ha en bra placering. Vi har gående som korsar körbanan. Det gäller att inte köra på dem förstås då, eller köra för nära dem eller köra på ett sätt som gör att de blir skrämda och inte vågar korsa gatan. I situationen med den gående med hunden som vi kommer till längre fram så tycker jag att Vide gör ett väldigt bra arbete. Han observerar den gående och han stannar i god tid och ser till att den här kan korsa gatan på ett tryggt och säkert sätt. Det låter så mycket när det inte har något vatten på rutan. Ja, exakt. Då ska du svänga vänster här i korsningen du kommer till. Du menar den här? Ja, första korsningen vänster. Då har Vide fått instruktioner med att svänga vänster i korsningen och Vide gör så här som många aspiranter som det är helt okej att göra. Han kontrollerar, är det här du menar så att säga? För det kan ju vara lite osäkert och lite otydligt ibland var inspektören menar man ska svänga och då är det faktiskt helt okej att ställa en följdfråga.
I just den här korsningen som vi kommer till, där tycker jag först att Vide ställer sig lite långt ifrån korsningen. Han känns lite avvaktande, men jag bedömer hans placering som att han vill ge lite extra utrymme till de andra fordonen och inte komma för nära dem och ställa till det någonting på det sättet. Annars så gör han det bra efter förhållandena, för det är ju väldigt, i vanliga fall är det väldigt trånga och smala gator i det här området, och om man lägger på snövallar och is och vattensamlingar så är det än värre förstås. Ja, det är ändå bättre än 18 mil. Vi närmar oss en plats där vi har ett par oskyddade trafikanter, däribland ett barn precis intill körbanan. I kombination med väglaget, vatten, den risk som det alltid finns då med barn som befinner sig i närheten av körbanan, så vill inspektören se att man har en bra hastighetsanpassning och en beredskap på att det här barnet då, eller en gående överlag, skulle möjligen då kunna ta ett steg ut i körbanan eller tappa balansen. Det är halt, den gående cyklisten, barnet kan halka och så vidare. Vide gör det bra här. Han tar ner hastigheten ordentligt, han har uppmärksamhet på de gående och han passerar dem på ett säkert sätt. Ja, jag tycker. Sen kommer du till den korsningen, då ska du svänga till höger. Yes. Så ska du svänga höger igen. Första korsningen till höger. Ja, precis. Till höger där. Så kan du ta och stanna till här bara. Det är svårt att hålla koll på trafiken bakåt. Du kan stanna här. Ja. Det går. Ja, då är det dags för Vide att få ytterligare en så kallad manövreringsuppgift. Och det jag har planerat för honom är att han ska få åka in i ett ännu mindre villaområde med ännu smalare gator, och där ska han få uppgift att vända i en korsning. Och precis som när det gällde backuppgiften han fick tidigare ute på landet, så vill jag ge den här informationen, detaljerna kring det när vi står stilla, så att Vide får tid på sig att lyssna och också ställa frågor och ta till sig uppgiften då som jag tänker ge honom. Och just i det här fallet då, så råkade vi hamna i en situation där en annat fordon är på väg att ta sig ut ifrån sin parkeringsplats. Men efter att jag tittat på det här så bedömde jag att vi hinner så att säga ge den här informationen på ett bra sätt trots det här, och det var ingen fara. Vi hann undan också. Så, du ska få en uppgift av mig. Ja. Och vi kommer fram till en annan korsning nu. Mm. Och då vill jag då att du, precis nu ska de åka, men jag tror att det är lugnt. Du kör fram till korsningen och så vänder du där. Med hjälp av korsningen och utrymmet där så ska du vända bilen så du åker tillbaka åt samma håll igen. Är du med på det? Ja, så jag kör fram till korsningen. Och så vänder du på det sätt som du tycker är lämpligt och så åker vi tillbaka igen. Varsågod då.
Den här vänduppgiften liknar ju nu, eftersom Vide väljer att backa runt hörnet, så liknar den uppgiften han fick ute på landsbygden. Skillnaden här är att han då fritt ska få välja hur han tänker göra för att vända bilen. Nu väljer han att göra en backning runt hörn och det är helt okej. Det jag pratar om också, eller det jag reagerar lite på här, det är att Vide till att börja med inte har riktigt bra koll till vänster, alltså från det håll som han kom. Så småningom börjar han titta till vänster också, men värt att tänka på i en sån här situation är att man alltid ska ha lika bra koll åt alla håll när man backar, både vänster, bakåt och även faktiskt framåt. Och när du kommer till korsningen då svänger du höger. Yes. Ja, då har vi vänt bilen och vi är på väg mot samma riktning som vi kom ifrån igen. Och här ser man ytterligare ett bevis på att det är viktigt att hålla sin placering i sådana här smala gatukorsningar. När Vide kommer fram och ska svänga så måste han vara väldigt noga med att hålla sin sida av gatan, annars så hamnar han i vägen och hindrar mötande trafik. Sen ska du svänga vänster. Så svänger du höger. I den här typen av stadstrafik, tätortsmiljö, så passerar man ofta stillastående, parkerade eller fordon som står stilla av någon anledning. Jag som inspektör tittar då förstås hur aspiranten Vide anpassar sin körning i förhållande till de här stillastående fordonen. Hur långt ligger han ifrån? En tumregel kan väl vara att inte ligga närmare än en bildörr som öppnas. Men den är förstås beroende på om det är så att du har något mötande fordon också. Man kan inte säga att det alltid ska köras si eller så. Det viktiga är att du har en blick för situationen, att du inte håller en för hög hastighet, att du inte ligger allt för nära. Bakom parkerade fordon kan ju dyka upp vad som helst också. Det kan vara gående barn som befinner sig bakom ett parkerat fordon och plötsligt dyker ut. Vad gör du när du inte kör bil då? Pluggar just nu.
Sen när du kommer till cirkulationen, då tar du tredje utfarten, alltså vänster där. Ja. När du är ute och kör på ett väder som det här, när det har regnat och töat så mycket snö, så blir det stora vattensamlingar. Och du som kör får ju absolut inte köra på så sätt att du riskerar att stänka ner någon som går eller cyklar längs gatan. Så var medveten om att en inspektör tittar på de här sakerna. För råkar du åka och stänka ner någon annan, ja, då kan det faktiskt vara skäl till att din körning blir underkänd. Snyggt att vara med på henne där. Snyggt att vara med på ögonstället där. Ja, bra. Tack så mycket. Ja, i Uppsala så börjar det bli lite mer trafik vid den här tiden på eftermiddagen. Och då kan det innebära att man hamnar i lite små bilköer. Och jag som inspektör tittar förstås här på hur han förhåller sig till de här trafikanterna som är framför. Och att han inte bara heller blir fokuserad på dem, utan även kan ha koll på andra trafikanter som rör sig i området eller som vill korsa gatan exempelvis. Så han ska inte ligga för långt ifrån och han ska inte heller ligga för nära. Jag nämnde 3-sekundersregeln tidigare när vi var ute på den här större, snabbare vägen. Den kan vara lite svår att praktisera 100% inne i tätortsmiljö. Då kanske du måste ligga närmare ett fordon än 3 sekunder eftersom avstånden inne i stan är ganska mycket kortare. Så det kan vara värt att tänka på. Jag tror att det kan vara någon typ av vägarbete liksom lite längre framåt till höger som gör att det går lite extra långsamt. Nu närmar vi oss en järnvägsövergång och vid passage av järnvägsövergångar så är det viktigt att tänka på att även om signalerna inte blinkar rött och bommarna är nere eller på väg ner så är det bra att se sig för. Att anpassa hastigheten så att du kan hinna se om det kommer något tåg eller inte. Du kan inte lita till 100% på varken signaler eller bommar. Och du ska inte heller ta för lång tid på det att korsa järnvägsövergången. I den här situationen så erkänner jag att Vide skulle kunna titta lite bättre. Han ser sig för, det gör han, men han skulle nog kunna titta ännu lite bättre i den här situationen. Ja, det skulle ju vara rimligt. Trafiken idag faktiskt. Annars vet jag inte vad det skulle vara. Ja, verkligen det är långsamt. Men det är sånt här är det ju ibland man är ute och åker. Så att man är ju sällan ensam i trafiken. Jo, det har jag hört. Ja, du märkte.
Ja, då är Vide och jag nästan färdiga med vår runda och vi närmar oss slutet på den här uppkörningen. Och jag sitter här och tänker på lite annat en stund så att jag glömmer nästan att tala om vart han ska köra, men tack och lov kommer jag ihåg det i rätt tid i alla fall. Och nu vet ju alla här att körningen är i princip slut, och som jag sa i början innan vi stack iväg så är det 2 situationer som man blir extra nervös på, och det är ju början på körprovet och det är i slutet när man vet att man är tillbaka och ska få resultatet på körningen. Så jag som inspektör kan vara lite extra förlåtande eller lite extra hjälpsam i just den här situationen, kanske stötta lite om det skulle behövas. Nu upplever jag inte att Vide behöver någon vidare stöttning i den här situationen, men om det är så att han skulle behöva göra det så är jag beredd på att jag kan behöva stötta honom lite grann för att nerverna kickar in lite extra när man är tillbaka och ska få veta hur det här faktiskt har gått. Ja just det, förlåt. Jag sitter nästan och somnar. Vänster, 3:e utfarten. Cyklationen. Jag får glömma bort och tala om instruktionerna. Så ska vi köra in på den här parkeringsplatsen. Så där vidare, då kan du stänga av motorn. Ja. Och så kan vi ge nyckeln till mig där också. Här. Tack så mycket. Och tack för åkturen. Så där, ja vidare, din körning den är godkänd. Ja men vad bra. Ja. Tack så mycket. Bra jobbat. Det är mycket bra. Tack så mycket. Jag försökte fylla i lite protokollet här medan vi körde, men jag tyckte det blev lite så här småmörkt faktiskt att se någonting. Så jag får kryssa lite nu här medan jag så ska jag prata lite med dig om det praktiska. Vad har du gjort idag? Du har vänt, kört lite på smal och krokig väg. Du har gjort lite körfältsbyten, stött på lite oskyddade trafikanter, lite korsningar, cirkulationsplatser va? Du har kört lite självständigt mot mål. Nedsatt sikt kan man väl kalla det va? Lite riskfyllt halt väglag och sådär. Och trafikintensitet och totalt sett har vi varit lite mittemellan. Och så sätter vi här då att det är ett godkänt körprov där då. Så, som sagt var bra jobbat. Och ja, du får ju en kopia på det här sen. Det får du via din e-post sen då. Och rent praktiskt då får du börja köra bil och så länge du har en legitimation, en ID-handling med dig i bilen så får du börja köra på en gång nu. Sen tar det några dagar innan du får veta så att säga var du ska hämta det riktiga körkortet. Och det är några saker, alltså du gör mycket bra. Sen är det väl några saker som du skulle kunna tänka lite mera på. Om vi bara tar ett par saker så att du kommer sent här, vi ska mot Berthåga. Ja. Den är inte jättesvår men lite så utmanande att se den här vägvisaren var du ska placera dig. Och du är lite sen i körfältsbytet men du löser det ändå helt okej. Och det viktiga i den här situationen är att du är uppmärksam att du ser dig för. När du märker sen att du hamnat i fel körfält så styr du bara det som inte är i blind och över eller får någon panik och så, utan du tar det lugnt, du ser dig för och du byter körfält. Sen när du är inne i det här lilla villaområdet så när du ska vända där. När du backar ute på landsvägen, backar in till höger, då har du jättebra uppsikt åt alla håll och kanter. Men när du ska backa i det här området, då glömmer du liksom lite grann bort och titta på det håll som vi kom ifrån i början. Sen fixar du till det. Så att det är en sak som du behöver tänka på. Och eftersom du ändå visar i andra situationer att du har bra uppmärksamhet vid körfältsbyten, när vi kör påfarten där uppe på Bärbyleden exempelvis, och då ser du det för jättebra. Så det visar mig i många andra situationer att du har koll på det här. Så därför så kan jag skicka med de här sakerna som är lite att tänka på i fortsättningen när du är ute och kör på egen hand.
För man får inte glömma bort det. Så det räcker med att man egentligen missar i verkligheten. Så missar man så då kanske man kör på eller backar på någon. Och så det vill man ju undvika. Men det är också en speciell situation, körprovet. Jag märker att det var lite nervös under körningen och sådär. Och då kan man okej. Så vissa saker, då kan man ha full förståelse för. Ja, men då så. Tack så mycket. Då var vi klara. Va? Har du några frågor annars att tänka själv om din körning? Nej, inte alls. Det känns väldigt klart. Du gör det? Ja. Kul att träffa dig vidare. Tack så mycket. Vi ses i trafiken. Ja. Hej då med dig. Hej då. Hej.